I början av året så drabbades riksdagsledamoten och prästen Mikael Anefur av benmärgscancer. Det här var början på en mycket lång och svår process för läget. Det var illa. Men nu är han tillbaka på jobbet och vi är förstås nyfikna på hur vägen tillbaka dit har varit. Så välkommen till dig, Mikael. Tack så mycket. Hur mår du då? Jag mår väldigt bra jämförelsevis för ett år sedan. Lite ont i fötterna fortfarande, lite nervsmärtor efter cellgiftsbehandling och så, men jag mår jättebra. Du har en väldigt härlig kavaj på dig då. Vi pratade om den i pausen och du sa att du hade en tanke med att du hade den här färgsprakan. Jo, någonstans liv, framtid, glädje. Ja, men det är liksom det vi måste delge varann hela tiden. Och, ja, den här kavajen är väl en del av det. De flesta blir rätt glada när de ser den. Och så, Carl Bildts råttkavaj, kommer du ihåg? Ja. Vi träffades på någon så här högtidliga öppnandet någon gång för ett par år sedan. Och då kom Carl fram och sa, jaha, du försöker konkurrera med mig. Ja, det är härligt med humor. Det är roligt att du har så mycket humor också. Jag tänker på det här året som har varit. Då. Det är ju, för många har ju 2020 varit ett år som man helst vill glömma. Men kanske väldigt mycket speciellt för dig. Om vi drar tillbaka klockan, då, eller kalendern, ett år till januari förra året. Mm. Hur mådde du då? Ja, då mådde jag nog så illa jag någonsin har mått, tror jag. Då hade jag brutit ryggen, fått besked om att jag hade myelom. Men samtidigt så när jag fick det ut av läkaren så ställde jag två frågor. Det ena, är det behandlingsbart? Ja, sa han. Det är uppenbart, är det så. Det är bara att liksom kämpa på. Bra, så nästa fråga, kommer jag kunna spela tennis efteråt? Och tittade han på mig och sa, kan du spela tennis nu? Ja, så ja, men då kan du det då också. Och myelom, det är alltså benmärgscancer. Ja. Och upptäckte man den då i samband med din skada? Ja, fast man hade väl anat innan. Jag hade ont i ryggen i flera månader. Och från början tänkte man att det var ryggskott. Mm. Och sen gick det inte över, gick inte över. Och sen den 30 december så var det pang i ryggen. Och sen var det ambulans. Och sen var vi inne i processen, så att säga. Mm. Hur gick den här behandlingen till? Ja, det är ju cellgiftsbehandling. Framför allt. Och ja, den är ju tuff på det, många sätt, så att säga. Mm. Det gör ont. Ryggen gör jätteont. Mycket morfin. Och det är en jättebra behandlingsmetod. Sen någonstans efter sommaren, eller under sommaren och sen tidig höst, så avvande med morfinet, så att säga. Och fick på det sättet en otroligt större insyn i hur så att säga, missbrukare, när man ska avgifta, hur fruktansvärt jobbigt det måste vara. Men kände du att du var på väg, eller kanske till och med blivit lite beroende av morfinet? Nej, morfinet hjälper inte mot nervsmärtor, så att det var de jag hade kvar, så att det gjorde ingen skillnad. Så att säga. Jag hade inget sug efter att behålla, utan tvärtom att bli av med det så fort som möjligt. Mm. Du har med lite bilder som vi ska titta på från den här resan som du har gjort. Vi kan väl kika här. Berätta vad som händer här. Ja, det är en av alla undersökningar. Det var många undersökningar. Det var mycket nålar, mycket stick, mycket liksom så. Mm. Mycket röntgen, och att ligga helt platt på rygg i en MR är inte så jättekul när ryggen är av. Vad rörde sig i huvudet på Mikael som ligger där? Ja, där har jag nog kommit till det där jag känner att nu är det bara att kämpa. Mm. Nu får vi ta varje dag. Varje steg är viktigt. Varje sak är bra, så att säga. Mm. Här har vi praktfullt skägg, ja. Mm. Det försvann när cellgifterna drog till. Lite märkligt, så sitter och äter mat, så att säga, middag. Och så plötsligt har en massa hår i maten. Och inser att, oj, nu ramlar det. Många beskriver att det där är väldigt jobbigt när man tappar hår. Ja, jag hade ju fördelen att jag har inget hår i vanliga fall. Så att det var ju bara skägget, så att säga. Va? Traumatiskt nog, nej, det tyckte jag faktiskt inte det var. Lite läbbig känsla, så liksom, att det bara liksom, man gjorde så var hela handen full. Va? Mm. Men jag visste att det skulle komma, eller mycket troligt att det skulle komma, så att det var ingen överraskning. Mm. Hur länge pågick de här behandlingarna? Har vi fler bilder? Är det de här? Här har vi också, titta. Ja, där har jag kommit en bit på väg och går med stavar. Ja. Men jag måste säga det, att när man kommer in så här akut och allting är kaos och ont och så här, så måste jag ändå säga att hematologen Kristianstad lasarett, vilka fantastiska människor. Från städerskan till överläkaren. Och jag åkte ju ambulans i skytteltrafik 3-4 gånger, kom jag in. Lika glada, lika trevliga, om det var natt eller dag. Eller
fantastiskt. Och när du väl kommer in i svensk sjukvård, då är det världsklass. Mm. Det är många som säger det, just cancerpatienter också. Hur imponerar de blir över omhändertagandet. Mm. Fantastiskt var det. Mm. Men du, mitt i din behandling och så kom ju hela den här pandemin. Ja. Hur påverkade det? Ja, den gjorde ju att mycket av det jag hade tänkt, att nu när jag kämpar mig igenom det här, cellgiftsbehandlingen börjar bli klara, smaken kommer tillbaka, lukten kommer tillbaka, och tänkte man att nu ska vi ha lite goda middagar med vänner och familj och så här. Utav det blev det inte så mycket, om vi säger så. Men det var ju i sammanhanget en liten fråga för mig personligen. Däremot är det ju förfärligt med pandemin överhuvudtaget, och att så många äldre inte har klarat av det helt enkelt. Det är ju ofrånkomligt för alla, tror jag, cancerpatienter, att man börjar tänka på att tänk om inte det här kommer att gå. Tänk om jag inte kommer att klara det här. Mm. Tänk om jag kommer att dö. Mm. Du har ju i din roll som präst förstås pratat med många människor som har varit döende. Mm. Hur gick dina tankar kring allt det här? Alltså, jag tänkte aldrig att jag skulle dö i det här läget. Utan var helt inriktad på att jag skulle ha ett liv efter cancer, så att säga. Och det är ju så fantastiskt att väldigt många som får de här cancerbeskeden, de kommer ju att få ett bra liv längre fram, så att säga. Tyvärr inte alla, men väldigt många är det så. För mig var det nog mycket det här att jag har ju levt med död i många situationer under hela livet. Och man kan väl säga så här, att alla de här teologiska verken man har läst och alla teorier man har läst, och så här, de är inte särskilt mycket värda i ett sånt läge. Men det jag då kallar för barnatro, det bär, så att säga, på ett helt annat sätt. Hur då? Jag känner att det här med döden är en del av livet. Och jag är så barnslig, jag tror att när det väl är dags, och då väntar någonting annat som vi inte vet och som säkert kommer bli alldeles fantastiskt. Du förklarar någonting tidigare för Micke, vår researcher, att du ser ju inte döden som en mörk vägg. Nej, jag tror att man går från detta till någonting annat som inte är mörkt, utan snarare tvärtom väldigt ljust. Så, som då själavårdare då, som du är i botten, har du haft nytta av att du faktiskt har hjälpt så många andra i livets slutskede när du själv var ändå så pass sjuk? Mm. Ja, det är klart. Man har ju funderat på den här typen av frågor, fått reaktioner, sett hur människor hanterar det. Och från att ha varit panikslagna till att tycka att ja, men jag har levt mitt liv och det är liksom, nu är det liksom dags. Så det är klart att om man hela livet sysslar på den här typen av frågor, så är man ju mer förberedd även när det drabbar en själv. Så är det ju. Sen måste jag ju säga att jag var ju väldigt tydlig och väldigt öppen på sociala medier med hur jag mådde och la ut nästan varje dag ett tag. Och sociala medier, som politiker kan man ju ibland känna att jag orkar inte läsa det. Här såg jag en helt annan sida av sociala medier. Med flera hundra som varje gång jag skrev någonting så var det hejarop och kom igen. Och från alla partier, från människor över hela världen. Alltså, det gav styrka på något sätt. Det tillsammans med frun som har gått 130-140 mil tillsammans med mig under den här perioden. Väldigt sakta från början. Till familj, vänner. Alltså, det är då man inser att pengar och sånt här, det kan jag vara utan. Nej, det kan jag inte, men det är inte viktigt i det läget. Utan då är det relationer, då är det liksom att människor bryr sig, att någon tycker om mig, någon hjälper mig och någon sparkar på mig när jag behöver det. Mm. Sitt nu inte där här. Och sen fick jag ju en pacemaker mitt i alltihop. Mm. Och det var ju en fantastisk lättnad. Då plötsligt fick jag ju syra också. Det var jättebra. Alltså, vilket äventyr, om man får säga så, under det här året. Är du frisk idag? Mer eller mindre frisk, skulle jag säga. Jag har fortfarande ont i tårna. Det är sådana nervsmärtor som är kvar. Men det har blivit successivt mycket, mycket bättre. Och jag satte upp 3 mål för mig själv. Mm. Då någon gång i januari. Jag skulle vara tillbaka på jobbet i september, det var jag. Jag skulle stå på en tennisbana i augusti, det gjorde jag. Men det var mest att stå, om jag ska vara riktigt ärlig. Och det tredje målet är att jag ska spela SM för veteraner 2022 på våren. Det får vi se om jag klarar. Men nu spelar 2022, jag tennis på riktigt. 2021 eller? Nej, 2022. 2022, ja. Vad härligt att få träffa dig här. Mm. Och lycka till med allting. Och det är så skönt att få vara med om din resa här. Och lycka till också då på veteranmässan, får man säga. Du har ju lite tid på dig att träna. Ja, ja. Vi följer upp resultatet. Jag behöver det. Tänker du? Ja, det är bra. Tack så mycket för att du var med här. Ja, tack själv.